patientens hjärtrakt. Så han började fundera, vad har jag silvertejpen lagt? Han satte tejpen runt aortan och silvertejp går aldrig loss. Och trots att kniven ej var borta, så gick han ut och tog ett bloss. Sakta fylldes askkoppen med fimpar. Vår hjälte måste fatta ett beslut. La-di-a-di-da. Under kammen i verktygslådan hjälpa. Kniven i aorta, den ska rymma. Gjorde bypass med en rörpomp. Och sedan dess är handlingen. När hans bravader kom i glidpomp. Det rör mot kirurgiens vän. Och stålbolin på tåg.